Trouwvastheid, vastheid, zanning. Emet. Emet, där ligger betoningen på sista, för det är inget så gott. Okej, det är 5 minuter. Men det har lite underliggande vokaler. Det får du ta som glosa också. Emet. Emet, betoningen på sista, om det inte står något annat. Vad säger du? Emet. Emet. Ska du hålla föredragliga, Hans? Klockan 6:30, Utanbärsgatan 22. Du är hjärtligt välkommen om du vill. Min lilla hjärna klarar knappt det här. Det är lite av en utmaning med det här. Ja, han är en av de roligaste jag har haft faktiskt. Nej, men sådär. Men ja, det är positivt, det är ju jobbigt, alltså det här med den kursen hon läser på universitetet och han och jag är inte samma sak. Så läser du på, det har jag missat. Hebreiska, visst är det. Han skulle ju läsa på distans på ett annat universitet. På Uppsala. Boken är. Ja, men det är distanskurs i alla fall som jag läser. Nej, det här är, ja, alltså det är 15 poäng. Varför det stod i kurskatalogen fortsättningskurs, och det är så dumt för det är ju nybörjarkurs. Men så officiellt så heter kursen. Du läser alltså live här på universitet? Ja. Måndag, torsdag, 9-12. Men han kom ju in 2 veckor för sent och de rasar igång. Så då skulle jag hjälpa honom att komma i fatt. Ja, vad snällt. Så du, han inte tappade för mycket. Mm. Det klart. Men jag trodde ju att han tänkte plugga lite. Jag trodde han hade förutsättningar att sitta själv lite grann och bara ta det svåra med mig. Men vi gör allt. Det har han väl. Han kanske inte har tid bara. Det är mycket annat nu, tror jag. Ja, teologi. Ja, och... Nej, men alltså, han överskattar sin kapacitet också. Det gör vi nog alla lite till mans. Ja. Han har nog läst bara läsämnen. De språken han var nybörjare i, det var så länge sedan så det kommer ju inte annan. Nej, man glömmer. Och här är krumluret. Ja, här är krumluret. Så här är en helt annan sak. Visst är de snygga. Jag tycker de var... Jag älskade krumluret när jag var liten. Så jag satt och tecknade de här. Jag tänkte att det här kan betyda sanning. Eller vad är det betyder? När jag är barnvakt brukar ungarna få det här alfabetet för att skriva en kod som inte mamma och pappa kan läsa. Det tycker jag också var jätteroligt. Ja, de älskar ju det. De kan någonting som inte mamma och pappa kan. Och så lär jag dem lite ord och så. Jag är ju ofta när med. Ja, vad roligt. Ja, då får ni kämpa på här. Lycka till. Och har du så bra. Ja, tack så mycket. Lycka till. Okej. Nu ska vi se, vad säger du? Emmet. Ursäkta. Och så säger du emet. Då ska du ju ha någon slags e-vokaler. Okej. Okay. Emet. Ja, det råkar vara en sån. Och så den första är ju reducerad. Så det är ett schwa egentligen. Ja, okej, jag missade det. Och det är så. Det är inte mycket att be för. Det finns språkhistoria så, men det tar vi inte nu. Du får bara lära dig. Så ser det ut när det är emet. Och det, den roten som det kommer ifrån, fast det kan du inte riktigt se. Den står liksom först i de där 3 konsonanterna som inte har några vokaler där före. Det står i emet, men det står någonting efter eller före eller hur man nu vill se det. Nej, du menar samma rad? Ja. Längst till vänster. Ja, just det. Det står bara konsonanterna. Vad står Alef, det? M, N. Ja, och det är amen. Amen, just det. Amen. Det är samma rot. Det har varit en som har försvunnit någonstans. Men när man säger amen så är det må det bli så eller så, det är sant och fast eller vad det är. Det är inte det betyder när man säger amen. Må det bli fullbordat fick jag lära mig en gång i tiden. Ja, fast är det med korrekta. Det är de kristna som säger det, ja. Men det är det samma. Om du kan hitta någonting att hänga upp glosan på, det heter emet. Så att om jag säger någonting så kan du säga bemet, bemet i sanning, i sanning. Bemet i sanning, bemet i sanning. Ja, okej. Ja, då är vi färdiga med det här.